Så kan du typ köpa Jules. På Jules. Ja. Jag går typ den här Örnjuls. Örnjuls, ja, precis. Man Ja, vi skippar boots och behöver skit, va? lite, stuns, känner jag. Man köper inte boots på mig. Nog botas. Boots level 1, så är det. Den här fattar man inte, men du driver ju så. Också nice. Fan, en puck, ett puck och mid, alltså. Fan, nice. Ah, shit. Vi har ett puck och mid, fan. Pärling. Jag förstår att jag är ancient fan för. Så det är nu de pickar morf, nu kommer morfan. Nej, jag kan inte säga morfan, det är morf. No, morf. Det är ett slark game, det är fan, många att slå på. Mycket köttiga boys att trycka. Nu kommer morfling. Nej. Morfling. Choklad. What the fuck? En bäcke. Det är en fin bild. Jag kan ju misstänka att han är en 15-åring som tycker att det är kul med rasism. Vem? Nu vill vi kolla på. Damp choklad. Jag hade ju en rasism på honom. Vad fan? 15-åring eller samma mentala kapacitet som Jonas. Alltså, det är inte rasistiskt om det är svart, han ser ju bara ful. Eller vadå? Alltså, det är inte... Jag har länge... Oh. Wow. Man har bara träffat... Ja. Det är bara en gissning, det är bara en gissning, vi ska inte döma. Vad sa du? Det är bara en gissning. Bara en gissning, bara en gissning. Behöver man annan regn på den här? Givare svenska kuppen. Man brukar ju köpa solring. Örn och sånt kan du köpa, det är väl mannaring. Givare. Gå folk örn, ja. Eller solring. Zoolring. Simor. Vad sa du? Har du Simor? Ja, fan. Man lånar, eller? Nej, för fett! Man har bara in på ett hörn, eller? Kom igen, kom igen. Logga in på en halvlek. Match idag, eller vad händer? Oh. Ja, Brynäs. IFK Brynäs, eller vad sa du? IFK Skrabnabs. Jävlar vad jag fick till det där, alltså. Ja, fuck det. Känner mig ägd. Det borde du. Vi har ju en trash i mid. Vadå, ska du gå mid? Fuck också. Helve. Det är så bra skämt. Hej, vad är det? Vad är det, brorsan? Kom till rumjäveln. Fan, inte snabb här. Kommer på Pudge boy. Men det är fan rough, alltså. Fucking Pudge. Det är två här, men Pudge och Kung Lung. Jag går in i backhand, jag bara... Jag tog den, lugn bort. Tre snabba. Konfiguration av activity exactly so. Konfiguration, Macarena. Kan du blocka det här kampet? Vad är den? Lägg en sandtrap på den. Är det Pudge 5 då? Så? De är på hooks. Vad går en kurs, tror jag. Tack. Gratis ward, boys. Very nice, my bro. Oh, han har orb och Venom och grejer. Moget! Okay. Den segaste hooken jag någonsin sett. Ja, jag hade lite ångest där ett tag. Jag trodde jag skulle flyga in i tornet. Jag har precis använt min... Dubbla. Och nu är inne jag kanske inte blockar, gjorde jag. Den här gubben är supersnabb och jävla vad snabb jag. Gillar den snabbt? Aj, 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 aj! Men jag gör också ont, kan jag säga. Kommer pulla och nästa. Det är nice om de stackar, alltså när du får ha två stycken sådär och bara göra. Bara skicka. Och du verkar döda hans hundjävlar om vi kan det. Jag blir boss. Jag vet inte, vad är det för hundar som spottar? Fuck you, hundar. Vad fan gör de? Nästa gång jag får gå fram, bara kivama. Nu, kua, yes. Han ska bli. Jag har fan först plats. Kolla, jag bara dunkar, bro. Nej. Du driver med mig. Nej. Du missar, bro. Nej.
Jag tänkte jag skulle få båda. Ja, det är klart, det är klart. Greppers. Eller ska jag greppers alltså? Låt dem stoppa honom. Har du hook? Eller vad heter det? Nej, det är brorsa, ja, ja. Hook, hook. Åh jävlar, jävlar, jävlar brorsa. Brorsa, shoppar! Jag bryr mig inte. Helvete vad du kör. Oh boy! Var han eller? Aj. Alltså den här gubben är dum i, den här gubben är dum i huvudet. Jo, så va? Va? Varför gjorde du den där hur mycket som helst för? Den är ju, alltså, vad jävligt du hade på där? Den är helt broken. Om man inte tar bort den så. Max är kusen. För max damage alltså. Ja, ja. Okay. Men jag tänkte jag vill lägga stunder ifall han... Jo, det är fett nice. Eller på den här också. Ska vi ta han direkt eller? Mm, okej. Nej, det kommer en hook kanske. Ja, jag kommer här brorsa. Jag kommer från sidolinjen. Jag missade honom. Nej! Fuck! Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Så får jag pulla nästa. Jag har blockat när jag kör. Men lol, så hoppar jag in i tornet. Nice, dude! Cool, Leffe! Ja, man gör misstag. Ja, om man är noob. Om man är ett puck och så. Vi åker på dänga. Han blir naja den, i rått jävla plats. Hjälp mig, hjälp mig den där. Jag vet inte hur det här går. Ja, den där är fin, den där är fin. Två stycken. Den där är också fin. Den där är också jävligt fin skulle jag vilja säga. Ja, jag kan inte ta till. Bra jobbat, hörru. Ja, jag dabbar. Backa. Vad har jag spelat med gubben för? Jag kan 80 Gemini attack. Ja. En. En. Ja. Fan vad dryg hans vargjävlar. Ja. Du. Nice. Hans jävla vargjävlar. Spana scripts som på 5. Missbott, akta mid typ. The fuck my. Jag har ingen TP, ingen TP. Mitt time är med ner. Fuck. Kan jag döda den här killen? Ja, den är bra. Ah. 200 också. Bra mid eller? Ja, ah, det är en lane som gankar i... Jag såg miss. Ja, nej, han var under mig på tornet. Jag chargar bara. Jag skur. Kan vi ta honom då? Vi måste ju fan få ner honom om han är solar här. Ja, skur bägge i chargar dock. Jävla pisshund. Åh, oh, nice man. Ska han gå och pulla nu under? Ja. Var rycker han den? På sidan här, brorsan, brorsan här nu. Det är fan ingen här alltså. Ah, okej. Okay. Jag dör dem i tarkar. Ah, snart. Punchet så på en busa. Tarkar nu, mitt. Ah, ja, yes. Vi kan nog bara diva. Ja, peterna. Ja, du behövde absolut inte mig. Jag kan... Jag har inte... Lugnt. Kan du... Ja, blubblubblub. Okej, kanske inte. Instructions are fortified.
Alltså hans jävla hund alltså. Jag älskar hundar bro. Ja men inte hans. Miss Pudge. Miss, jag kommer gå med, han kommer mid nu tror jag. Väntar du? Hon tog inte. Åh oh, jävlar, han har ulti alltså. Mm. Han har ett HP alltså. Kommer tillbaka stopp nu. Jag kan nog smälla dem nu alltså. Det är lugnt. De blåste under och... Jag ska diva. Jag har ingenting. Nej, du har jävla... mongodjur, jag tror. Som där är ju AIDS. Nice, får han nu fan big. Jävlar vad tanken är och... Måste du räkna? Alltså jag har typ... Jag har en sån här med jag har för att döda folk. Nice! Ja, hur är det? Nice, nice. Det är regn. Vad tror du? Det är så jävla fightbot hela tiden alltså. Ja, det är kött han gör alltså. Var det diffig-game eller? Så var det så. Får du dina 20 så kan du döda på Brace King hela tiden. Spreadbreaker chartar tom. Backa tom. Jävlar. Ja. Nej men dröv. Här är Willow. Backa. Jag ser på mitt. Det finns på den här. Anspecka ulten. Målen. Gissa på det. Han är ingen där då? Nej, bra. Det är spelet klart. Nice. Good job, Brosefs. Är det här? Nej, han tar. Akta. Jag kan TP bot. TP bot. Eller... Jag är lite rädd där, men jag kan försöka chilla lite. Jävlar, Pudge bara sitter bort då. Jag såg vart jag TP'd ifrån. Jag vet inte, eller så väntar de här på läge. Jag chartade, ni är beredda, Jag är beredda. Brunnar oss jävla spelt. Bra. Fan vägda! Fy fan vägda! De gick fan dick i. Punch inte topp och gör ingen nytta alls. Det är bra. Ja, nej. Knappt ägda va? Oj, oj, oj. Nu sitter de och skogar tillsammans, Punch. Mysigt, mysigt. Finns en tom och grejer. Och titta, de stackar till mig till och med. Mysigt. Vi kan gå upp här, eller? Mm, den är halv. Jag kommer. Jag är här också, boys. Oh fuck! Oh. Aha, du snackar med mig. Snackar med mig, okej. Okay. Är du lite eller? Ja. Jag tror jag är... Ja, okej. Okay. Oh boy! Jag skiljer. Vision här någonstans. Nej, men på riktigt. Eller, nej, den där var ju det. Jag vet inte. Han måste ju köra sig ganska tidigt. Sorry, jag hängde inte alls på att snacka med mig. Jag märkte det. My bad. Kan vi göra åt bot, boys? Kan vi boys in en bot? Snacking borde vi chilla bort. Jag kan tepa in dem, Ben. Är det värt? De kommer diva mig här också. Ja, vi kollar eller? Tepa in. Reporter. Jag är död. Men lägg spells. Lägg så mycket kan. Ulta. Ja, men jag kan. Spearbreaker dog. Nej. Vi får han eller? Vi får ju ingen! Fick spearbreaker. Man alltså. Jag behöver 40 mana till stun.
kan du skaffa mana boots eller något? Ja, precis när jag, eller när jag har råd så. Kanske att min. Det är nog lugnt. Fan, har de tagit bort vården här? Alltag sen eller? Jag tycker du kan pusha tornet. Ja, nu plockar jag topptorn på 2 sekunder. Jag blink nu. Jag kan sitta bakom botten nu. Eller ni kanske får det ändå. Ja, vi får nog tornet. Någon borde vara topp nu. Ja, jag kan plocka in. Oj, här är de. De kommer komma mot den där fan. Jag rör mig åtåt. Nej, jag kommer... Du såg Bismed, du såg Bismed. Ja, bara sitta med. Ja, du kör så. Ja, det är det. Base. Är vi nervösa för den där Wrath Kingen eller hur ser det ut? Ja, ulti. Vi kan döda dem, tror jag. Ja. Om vi går ja, han har en jävla arm. Jag menar, han hade inte jättekul med, eller? Nej, men det är dumt att låta honom farma. Ja. En jungla snabbt. Ja, precis. Han såg oss, tror jag. Han kutar därifrån. Nej, jag bor här typ. Ja, Pudge. Så, kanske här. Vi borde ta topptorn så att vi kan ta över djungeln. Ja. Oh. Oh, oh, oh. Det är ganska lågt. Ja. Men om vi sitter med 3 här så kan vi... Yes. Jag har smoke sen också. Är det någon som har mana boots? Ja. Lux, mana boots. Alltså du, hur så jag de efterblir? Man kommer pusha mitt då. De har center här. Ja, ja. Jag läser dem. Jag läser middarna. Sam King borde vara här först då. Jag portar in. Jag har ingen port middag, så jag portar topp. Jag kan TP. Jag TP. Jag kör. De dör. Hallå. Fucking egg punches. Ja, jag coil efter. Oh, nej. I'm breaking. Bra fight. Jag trodde du spelade Sam King, du var på sol. Jaha, ja, jag har inte använt den jättemycket faktiskt. Strömt. Här kommer hans jävla vargjävel. Och de är chargead säkert. Jag är dead. Ash dead. Men det är wow. Yeah, yeah. Kan vi ta alla Wraith King igen eller vad? Han borde ta ulti. Jag har smoke alltså. Jag måste ta Bound on Blazen. Jag vill gå in i deras skog, smokar, kom nu. Wraith King sitter här. Någon mer så har vi ganska lätt kill, tror jag. Nej. De är 3 top. Här, vi kan ta folk här alltså. Jag ulti om 5. Jag har blink på väg alltså. Jag har ingen TP. Ta top då. Fan, kör här. Här har vi en till exempel. Han tryckte hårt, just. Ta patcha. Ja. Jag tar in visen. Eller ja, du tar den, ja. Du defar mig. Jag TP bort. Nice! Oh, big. Här! Kan vi ta han? Jag kommer. Jag hade fusel. Hoodwinkar också. Jag lever Wraith King. Pucko, kan du komma eller? Kanske kan du. Ja, jag behöver hjälp nu, boys. Ja, Pucko. Jag är död. Ja, du är död. De lägger allt på mig alltså. Vi kör. De har lagt allt, de har ingen ult, ingenting. Ja, han eller? Tror du? Jag kör nu. Upp, det är ett håll. Vad nej. Vi dödade Wraith King, sa vi.
Jävlar vad de... The fuck? Jävlar vad han dingade där nästan. Ja, det var bling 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 bling. Tre levlar. Jag behöver... Hoppi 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 hoppi. Inne som HB bro. Eller vad är det? Typ... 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 Sådär. Och en giga fram topp. That's fucking mine boys. Kan jag ha Håkan? Jag vet inte om jag kan slå. Ser att vi har vårt om. Mitt torn. Vi ser att vi har sen... Kämpa mitt eller? Jag har vårt om mitt. Jag har ultim 10. Vi ser många mitt. Vi smäller hoodwink ganska lätt alltså. Ja, kan vara med på pudge. Kan bara hucka tillbaka om vi lägger för mycket. Utan att döda honom. Jag har ultim nu. Men alla fem där så det är typ... Ja. Om du bara är med på en TP så... Rick är ingen bot. Ska vi köra eller? Han har vision här alltså. Hej hej. Nej, där kommer han. Ja, du missar dem. Eller va? Stunnar inte din ulti? Nej. Din ulti, du träffade punch med hans ulti avbröts inte. Jo, den avbröts. Nej, ja. Jag tyckte han hade eller vad? Måttar inte mig fortfarande? Eller hur? Vad gör han? Ja, det är höjst, men... Han kan fånga lite över mig. Så död får värre än. Men han kan fånga någon kanske. Nej. Vad sånt kör. Vad nice. Gå mitt eller bot eller? Jag dödade lite bort. Han shortsar mitt! Jag kommer. Jävla pisshook! Bra. Fuck. Han dödade bort kanske. Ja, jag portar precis. Jag kan porta bort. Jag löper bort. Får vi han då eller? Ja, om jag hittar någon. Nej, jag tror inte det. Pucko, ska jag toppa eller? Pucko. Han kommer här. Jag kan. Jag tar honom. Jag har ulti om 5 alltså. Här! Jag kan inte dubba... Okej, du har honom. Åh, det är ganska lugnt. Startat! Då har vi något. Jag tror vi får... Du kan lägga travla bort, Boko. Åh! Oh! Ja, nej. Ja, vi får dra. Jävla piss här och... Åh, ja, men det var level 1. Det var level 1. Åh, nej, fuck. Det är mycket botten som ni kan porta in. Nice, det där är fan bra ändå alltså. De portade, många portade, det är typ av Wraith King som kan porta topp om ni fortsätter. Ja, ni kan pusha sönder topp alltså. Nej men, vad? Vi deffar bot va? Vad sitter för mitt nu? Fan vad katapult han ska. Någon tippar hit. AFK Illusions. Nej, jag blir jagad. Vad då? Chargead säkert. Vi har... Någon till kan vi kanske stöda Raken. Ja. Eller vänta 50 sekunder. Det är väl längre CD på hans ulti än vad det är på... Min ulti. Jag springer mot honom. Jag går under vård. Ja. Kom hit och döda Ancient sen, Slork. Mm.
Runa spawnar nu. Bot. Dadan, jag är boss. Jag har chatt bort. Jag har ult igen alltså. Nej men bra. Akta fuck. Var lugnt med divingen nu alltså. Akta mitt. Nej. Jag kan killar. Dadan mitten. Just. Det var ju lite optimistiskt. Jag går ägaren just då. Det blir säkert bra. Jag tror han farmar här alltså. Jag tar Wayan. Jag har ulti. Men vi spirit breaker är hyfsat nära. Han står här! Nej. Jo, där! Akta nu, spirit breaker på oss. Det var bot, men han chargeade sig. Ja, han har chargeat. Jag tryckte han chargeade. När du sa det så D-ward han, tror jag. Okej. Okay. Ja. Bara antar alltid att han är på oss så fort vi gör någonting. Jo. Läppar vi bot, eller? Always is you. Jag kan två orda. Slorka oss mycket farm i triangeln. Nej, jag går bort här. Det här var jättebra köp. Japp. Vi är baiten. Köpte jules liksom. Jag gillar att du bara lyssnar på mig. Utan att... Ja, det är bra just det. Det är bra mot sig. Det är bra. Ja, fan. Och det är så solig meta på den här helt. Blind obedience. Ja, du, varit, du hade inte sagt någonting om du levde i Tyskland på 40-talet just då. Du nej. Ja, är det så där? Jag hade varit Hitler. Ska vi dra en fet fight nu eller? Jag fan i viss... Ja, Garnus. Då har vi fet fight nu. Har vi en feting smoke eller vad? Ja, jag har smoke. Bro, smoka här brorsan, kom. Tryck på skiten. Jangen eller? Har vi någon ward och grejer? Ja, jag har ward. Kan vi bara kubba upp? No fucking pussy shit. Smoke and break out, de här. Oh oh. Hjälp. Nej, men han... Linar upp stunden. Vick. Som sagt, var en chargeande... Jag gjorde det som en. Nice! Va? Just det, var precis precis. Jag dör! Vi får ju alla det värt. Aldrig värt mig att döda. Eller trolla folk. Bye, han är här. Han var här väl. Time to get back out of here. Backa! Akta oken, som flyger. Get the fuck out. Jag har köpt på, jag tror. Nej, jag hade ult. Och vi tvår han. Släpp, nej! Nej. Oj, back up him! Det är fan en LeBron James här alltså. GG! Tippa! Vad är det där för range? Tippa! Okej, okay, Göran. Oh, vilken stund. Tippa! Jag har stund om två. Snälla. Kom tillbaka! Nej! En sekund på mina jävla yxor. Nej! Du är. Du kan blinka. Blink! Så vad i helvete. Jävla fan. Shit. Det där var en knap. Jävla hud. Arcane bot. Jag tror du chargear mid. Då är jag med dig, broder. Dö, jävla. Ja, du är fan. What? Jävlar vad du dog.
Han skadar mycket när jag är. Jävlar vad han skadade. Den är fan ruffel alltså. Hur stor chans är det att jag chargear topp nu då? Och då dör han. 99. Lägg baiten med. Bränn, lägg baiten! Beastmaster. Nej, du har inte topp nu boys. Vi har Slark i något här. Ja, Slark i marken. Slark är typ grimsa med... Hoodie, inte en patch inte här. Don't die top now boys. No, don't die fucking top boys. Vad är det fight eller? Jag är en liten fån i fyra, jag kan vara här. Slark är så dålig på rush. Varför charge han tre? Han är tönt. Verkligen. Mer charge. Åh, han skit. Fan, de kanske rushar så fan. Tog jag fan. Fan. Nej. De har inte gjort någonting. Ja, vem menar den dumma idén alltså? Vad är du? Jag fixar en smoke boys för att se vad vi kan hitta på. Mm. Jag åker fan inte springa någonstans nu, alltså man dör ju fan, varför man springer? Nej. Varför inte Linkens? Oh, oh, oh. Linkens räddar mig dock inte mot Hoodwink. Nej, men mot Spirit Prick. I'm thinking about it. Om du inte hinner klicka Q innan han... Men han träffar dig med nätet, då är det dålig. Då känner du det. Fan, jävlar du. Kör då. Dordchans träd. Chargead på någon. Jag tror jag kiver. Ja, han avbröt. Han avbröt. Kolla, Hoodwink ulti. Böter halv sekund senare. De vill fighta alltså, de fan ingen. Kom nu. 45 sek. Oh. Cloak. Can we fight boys? Slark inte här. Vi är inte slark. Kanske. Nej, men vi... De kanske kör på slark. Vi har connecta. Springer ni upp hit så connecta jag uppåt. Ja. Good. Det här är ju farligt. Hoodwink. Där! Ja, in, de här inne. Oj. Stör. Jag blir krokad, det är inte sant! Tim! Det är fake, det är fake, det är fake. Det här är problem, det här är dåligt eller? Jag kör. Det här är inte dåligt! Ja, nu kör nu, nej, nu är du fucking god. Det är jävla vad svårt. Det där är skitbra. Nej, men vad på riktigt, han ultar mig nu. Fuck. Hjälp! Ah, boy. Okej. Nej, men inte så bra. Vad fan hände? Vi coilade... Hoodwink shot. Mm. Ingenting dog. Ja, nu är vi hookad också. One shot, så ska jag inte se att det blir. Tjena, du ser inte. Roshar de sig, ja. Mm. Ja, de har en beastmaster med den här saken. Giv er för dra och coila, typ. Vad är Leffy? Du har ju fått Leffy. Beastmaster ultade mig, alla. Istället för våra cares. Bara smitt på sånt. Slut på sig shit. Jag köper en jävla BKB-slag. Ska jag ulta in, eller? Nej, fuck. Backa den bara. Jo, tack. Nu så är den... Alla! Du är chargead också. Det är fan underbart. Kan vi fånga dem här? Spirit Pricker sitter med Wards. Fånga dem? Man menar alla fem i där, eller? Ja, döda dem. Är du full, eller? Det är bara att ignorera honom, alltså. Ja, då är det inte vet. Hoodwink är prio 1 alltså. Ja. Och Hoodwink är fan prio 1 alltså. Vi kör bot. Han charge mid. Va? Om du löper charge mid. Nej, bot. Eller bot är charge. Du är charge Jimmy. Du då Jimmy. Kan vi fånga? Det drar han nu. Det är visst inte där. Visst inte där. Visst inte. Jag springer in. Nu är det bara att köra topp alltså.
Är det riktigt hudvink eller? Ja, ja, ja. Bra. Tack, tack för 17. Ja, men inte visst, jag inte visst. Här, jag har ingen på mig. Han är här. Vänta, där är det. Vart är han? Här. Jag fångar med. Ska vi ta rörs då? Döde rörs. Döde död, bror. Ja, just det. Ja, på brain eller? Jag ska få hard i den skogen. Får han snacka nu? Bara du som stod där och kollade på när vi gjorde. Fan. Två minuter. Fan, kan vi där för oss eller? Oj oh, jävlar. Jag kör, jag kör, jag kör. Och han går in i... Kör inte breathing, kör inte breathing. Han har 40 liv alltså. Jag det är Spearbreaker men kanske. Ja, jag springer på Spearbreaker, jag springer på Spearbreaker. Jag har kanske. Vass. Okej. Okay. Jag har ulti. Ah, bis. Han är på mig då. Det är Breathing. Han två liv. Han dör av min W. Har vi någon stun? Ja. Jag tankar hooken. Ja, han hade sån. Han. Hudwink lever om 8. Hudwink 8 alltså. Hudwink lever, backa, han buyback också. Två buybacks. Get the fuck out. Rift King dead. Vi kan turna alltså. Han gör. Vi kan turna. Nej, det är kört. Det är kört, bro. Kan man kasta grejer med den också? Den är död. Nej, men, om vi attackerar med den så skickar den iväg bajs. Höj stopp. Jag ska köpa Aghs kanske. Gör det. Om man har BKP är det nice. Aghs har gjort. Det är ett djur här man kan döda kanske. Man får rosha då? Nej, det är ett djur. Helmet Dominator uppgradering. Mm. Vad går man nu då? Lens eller Linkens? Du kanske har kort range på den här. Kan vi döda den här grejen nu? Ja. Jaha, jag löper. Fan vad BKB de har. Tant. Vad det där var en tant på? Kan vi smoka eller har vi ultisapp? Vi har ulti. Ska vi sänka? Jag kanske har den här. Jag löper. Han charger precis. Nej, vad synd. Nej, jag var precis inte i range. Jävlar du, nu blir det partaj bort här nu. Snyggt! Big! Vad fan var det där för hook? Det där är fan vindag. Jag blev den gången. Aj, han träffade mig. BKBs på, nej, han... kan vi baita lite, eller? Oh, big. Snyggt! Har vi stuns? Han fick han också. Buy back punch! Det borde tillbaka alltså, eller? Nej, snyggt, Givje. Nej! Jag har ulti igen. Jävlar vad ni är djupt nu. Jag drar oss. Backa nu hörni, det där är alldeles för djupt. Fuck. Nu kommer jag inte till min kö. Fuck. Vi är bra på att dyka i alla fall hörni. Det där är värd mycket. Mega farm topp. Ja, det är bra. Kom igen. Du kan ju köpa megajuls också om du vill, Gustav. Kan du rädda folk ännu mer? Jag tänkte nog gärna. Var det för dyrt då? De gädrar jättemycket där. De är på smoke. Smoke! Jag breakar smoke. Den då. De har smokat. Backa.
Då breakat. Bra. Jag springer! Vi har inte om 10. Fightas inte nu, boys. Fuck. Backa bara, backa bara. Oj, det var långstern. Jag backar och reggar lite. Ta det lugnt nu. Vi har bra push top, alla de i mid. Det är inga händer. Nej. Backa mitt, gör de. De backar, tror jag. Count smoke på dem, eller? Ja, visst. C-punch. Såg. Kom in, kom in. Vänta på Jonka, eller? Jag vill slakta någon. En är bot också. Vi dodgade smoken. Åh! Gå bot, eller? Vi kan ju smälla honom. Mm, vad vill vi göra? Vänta, nästa rush. Ja. Dödan. Okej, okay, okej. Okay. Nästa rush. Okay. Har vi Pudge eller han? Åh, oh, han är någonstans. Åh, oh, min smoke breaker. Åh, oh, nice! Bra. Nice, kan gå i rush. Men jag har mitt, jag har mitt. Ja, hoodwink. Gör alltid. Catcher van eller? Nej! Röv. Gå rors, gå rors, gå rors. Håll dig upp. Det ligger jättemycket items också, hörni. Fuck, klart han inte är upp. Vi tar... Oh, gratis skill! Ja, jag löper. Nice! Han är här inne någonstans. Nej, röv. BKB. Ja. Pusha topp då. Roche måste ju vara uppe när som helst alltså. Men det går att kolla här. Valpris med nice. Oh, Roche uppe nice. Det är väldigt. Det måste jag. Hallå, hjälp. Väl, uppe. Oh boy. Ja, oh, jag tankar ganken än. Det var nice. Not so good. Nej. Shit, this is not good, boys. Jag köpte precis, det var jättebra. Fuck! Kör vi eller? Jag vet inte, om vi får in några bra ult så de kommer gå rusha nu i alla fall. Jag kan köra. Alltså, är det där riktig hoodwink eller? Nej, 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 här är riktigt. Snyggt! Jag köper hoodwink och dem. Jag spinner den en gång. Uppäten av patch, uppäten av patch. Jag behöver hjälpa Stark, jag behöver hjälpa Stark. Nice stuns. Det är för riktigt. Big. Oh, han dog, nice! Nice! Big, big, big. Behövde mig inte ens. De har inga buybacks heller. Roche, Roche, Roche. Den är typ ett HP. Nej, jag tycker ni pushar tom först alltså. Roche är typ ett HP annars. Ja, men skit. Alltså, de har inga buybacks så. Jag kan köra. Oh, nice. Ni får han ju. Ja, nu på buybacks en lång. Backa, backa. Oj, ja, my god. Ja, jag är död. Jag brukar trycka på fucking fel. Nej, ni klarar. Bra, boys. Backa, Roche. Två buybacks. Buybacks också, underbart. Hinner vi ta Roche? Regg, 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 regg. Jag tror fan ni hinner ta Roche alltså. Jag tar regg. Jävlar vad de... Nej, Hoodwink där direkt. Det är nog hans lilla grej, eller? Sick. Ja. Jag tror inte de vet att det är Roche. Oj, oj, jag är död. Nice, ni får ju Roche alltså. Nej! Jag kör det också.
Big. Nej. Next. Okej, till. Fan, det är buyback Hudwick också nu. Nej, men på riktigt. Bra, resten. Bra. Nice! Nice. Bra. Akta Hudwick. Vad bait. Fan vad de buybackar alltså. Ja, det är helt sjukt alltså. Nu kan de ju fan inte ha de med buybacks. Nej, jag tycker inte det. Vi borde köra så fort vi ser. För vad kan han göra med sin jävla illusion? Köra. Gör lite spells. Pudge lever nu så han kan checka upp på dem. Han ultar. Akta dig, Kido. Jag är död. Oh! Nej men va? Vick. Oh no! Vick. Snap broken, det där är att du kan stå med. Jag ultar på honom, jag ultar på honom. Jag har ingen ultra, ja. Easy. Hans jävla djur plockar iväg. Tack! Oh! Vi tar en mega snabbt. Bara ända. Jag tror inte vi hinner ända alltså. Kanske, jag vet inte. Hudwink är död jättelänge. Ja, tid för jag tanka också, boys. Jag är död! Tid ska ändas, ni är fan kloka. Vi har ju typ vunnit. Vi har ju typ redan vunnit. Fett vad vi smörjer upp de här alltså. Patch lever om. Ja. Ja. Patch lever om tre. Akta er. Jävlar vad nice. Yes club. Lär jag bli jag som MVP eller? Nej. Nej.